Det allra enklaste sättet att lägga in en film från Play på Canvas, det är att gå till filmen och sen så kopiera filmens länk och i Canvas klicka på plus i modulen, välja att jag vill lägga till en extern URL, klistra in länken jag just kopierade här och skriva en rubrik för filmen och så lägga till den. Och naturligtvis komma ihåg att publicera den. Och det här funkar, och när studenterna klickar på den här länken så ser de filmen. Men som du ser så ser de också ganska mycket annat från HKA Play. Och det här tycker inte jag är så väldigt elegant. Utan jag brukar föredra att göra på ett annat sätt. Så jag tar och plockar bort den här länken igen. Och det jag brukar föredra att göra det är att lägga till det inbäddat i en sida. Då klickar jag på plusset för att lägga till i modulen igen. Och så väljer jag att jag vill lägga till en sida. Och det här ska vara en ny sida. Och jag skriver vad den ska heta. Sedan så klickar jag på den. Och väljer att jag vill redigera den. Och det som jag gillar med det här sättet är att då kan jag lägga till både filmen och den information som studenterna behöver ha i anslutning till att de ser filmen. Och jag tycker det är enklast att börja med att skriva texten. Nu behöver jag en inbäddningskod från HKR Play. Och inbäddningskoden hittar jag under varje film om jag är inloggad. Då går jag längst ner och så väljer jag dela och inbäddad. Och sen kan jag välja vilken storlek jag vill ha. Jag gillar stora filmer. Och så kopierar jag den här länken. Den här varningen om att media kommer att bli offentlig för alla behöver jag inte oroa mig för. Det betyder bara att den kommer att bli tillgänglig för alla studenterna i min kurs inne i Canvas. Och det är ju precis det jag vill. Okej, då har jag min inbäddningskod. Och då ska jag hitta rätt ställe att lägga in den på. Den knappen har en förmåga att gömma sig och i så fall så hamnar den här ute. Men den är också lätt att hitta via menyerna. Om jag väljer infoga, bädda in, så ser du att jag har samma symbol här. Och här klistrar jag in den koden jag nyss kopierade. Och sen så klickar jag för att lägga till den. Och då ser du att min film hamnar här. Och går jag nu längst ner och väljer spara och publicera. Här är rubriken jag skrev när jag gjorde sidan. Och sen kan jag ha text både före och efter filmen. Och jag kan också lägga till flera filmer på samma sida ifall jag skulle vilja göra det.